Ja, välkommen hit Lars Tobisson. Ja, tack för det. Du är alltså första vice ordförande i Moderata samlingspartiet, ett parti som enligt en del opinionsmätningar är Sveriges största parti. Och det här kan medföra ansvar, kanske regeringsställning, bara det är en anledning att ställa några frågor till dig. Är det av egen kraft som Moderaterna har blivit största parti i opinionen? Ja, jag vill först betona att det är opinionsmätningar som vi är största parti, och i riksdagen är Socialdemokraterna fortfarande största parti. Det är bara i val som sådana här opinionssiffror kan bli verklighet. Men när det gäller vår politik så är det klart att den har betydelse. Och det är ju inte så att vi har bytt politik, utan tvärtom, vi har står för konsekvens, kontinuitet i politiken. Är det något jag har arbetat för genom åren så är det just detta. Därför vet väljarna vad vi står för. Och när andra partier förefaller vackla och vrida sig fram och tillbaka så vet man vad Moderaterna går för. Det är inte så att den här uppsvingen i opinionen beror på att väljarna är missnöjda med den politik som förs? Jo, det är klart att det finns bakom. Det här är ju i den meningen ett nollsummespel. Det finns inte mer än 100% av väljarstödet att dela på, och missnöje mot vissa partier, det kan då rikta sig i form av stöd till andra partier. Men man vet, jag har sagt som oss, att vår politik har inte nagelfarits. Jag har varit med så länge nu i partiledningen så jag vet att den har prövats väldigt genom åren. Och det är just genom att den har blivit känd och den står sig som den också får ökat stöd. Men hur kan du veta det, vad som är det ena och det andra? Ja, det har till exempel sagts att nedgången för Socialdemokraterna skulle bero på att det finns ett utbrett missnöje med besparingar, nedskärningar i välfärden. Det är ju faktiskt så att även om vi lägger upp det på ett annat sätt, så vi ska skydda de enskilda människorna, så måste vi också spara. Och trots detta så har vi då kunnat tilldra oss ett ökat stöd, därför att man ser att det på ett annat sätt hänger ihop och att målsättningen är den riktiga. Räknar du med att Centern kommer att ingå i en ny borgerlig regering om ni vinner valet 98? Ja, som sagt, vi måste först vinna valet. Det måste först bli en borgerlig majoritet. Om ni får majoriteten, räknar du med att Centern kommer att kunna ingå? Ja, det är någonting som helt bestäms av Centern själv. Det är ett svar som man måste ge. Till början med bestäms det av väljarna, hur de fördelar sina röster mellan de borgerliga partierna. Och sen så bestäms det av Centern vad de står för politik. Det är klart att man kan inte ha helt oförenliga ståndpunkter, för att då går det inte att samverka på ett bra sätt i en regeringsställning. Men vad tror du själv här? Ja, jag väljer att inte tro någonting. Det är långt till nästa val, det är nästan 1,5 år, och det hinner hända mycket i olika avseenden. Som det ser ut idag så står Centerpartiet på väsentliga punkter för en annan politik än den de andra borgerliga partierna gör, och det försvårar. Men som sagt, här kan hända en hel del under tiden, och det finns inslag i Centerpartiets politik. Deras omtanke om den mindre företagsamheten, överhuvudtaget näringspolitiken, som mycket påminner om vad vi moderater vill genomföra. Får sådana inslag ett ökat stöd och en mera framträdande roll i centerpolitiken, så är det ju bra. Menar du att Centern fortfarande är ett borgerligt parti? Ja, grundinställningen är borgerlig. Jag vill inte säga att alternativet vore att det var ett socialistiskt parti, och det är det inte. Men det har kommit att stödja en socialdemokratisk politik under senare tid på ett sätt som jag inte egentligen begriper vad det ska vara bra för. I de avseendena så bör Centern lägga om sin politik, ska man uppfatta det så? Ja, det är deras eget val. Jag menar, jag sitter inte och bestämmer hur Centerpartiet ska handla. Men jag tror det vore bra för Sverige om de tog fasta på sitt ursprung, och att man då går in för det som är ändå en fri ekonomi och motsätter sig ökad planering, och framförallt de skattehöjningar som har varit. Om Centern håller fast i uppfattningen att kärnkraften ska avvecklas, kan de då bilda regering ihop mer? Ja, kärnkraftsfrågan är ju heller inte avgjord. Det är mycket som ska hända innan den uppgörelse som har träffats mellan Socialdemokraterna, Centern och Vänsterpartiet är genomförd. Och jag talar inte bara om det rent politiska, för det förefaller trots ett inre motstånd i Socialdemokraterna. Men om vi lämnar just den där processen, men om Centerpartiet inte ändrar sig, de vill ju trots allt avveckla kärnkraften. Kan Nej, då vara ihop då med? Har ju, alltså, finns det en majoritet hos svenska folket efter valet som stöd för partier som står bakom den här avvecklingen, då är det klart att det är svårt att bilda en regering i det här avseendet. Sen får man ju väga det mot andra frågor som Centerpartiet vill åstadkomma.
Och det blir återigen ett ställningstagande från deras sida. Vi hade den här motsättningen när det gäller kärnkraftens framtid är ju inte ny. Den har ju funnits i alla tider, vill jag säga, mellan till exempel oss moderater och Centerpartiet. Men vi har kunnat bilda regering i alla fall och klara det. Det gick bra att klara kärnkraftsfrågan i den förra borgerliga regeringen 1991-1994. Och det skulle ni kunna göra igen? Ja, det får bli en förhandlingsfråga. Och vägledande för hur den förhandlingen utfaller, det är ju hur väljarna har fördelat sina röster, som sagt. När det gäller EMU-medlemskapet, är det samma hinder här? Ja, vi har olika uppfattningar. Och som sagt, väljarna bestämmer vilka uppfattningar som ska komma att bli vägledande. Här är det väl mera Socialdemokraterna som med sitt ställningstagande sitter på gärdsgården och avgör på vilken sida de ska falla ner så småningom. Hade det här varit enklare att lösa om Centern hade bytt partiledare nu i sommar? Det lägger jag inga som helst synpunkter på. Val av partiledare i Centerpartiet, det svarar centerpartisterna för själva. Jag har förstått att det där finns kanske lite delade meningar, men det är en sak som de får klara av. Den enda partiledarfråga jag uttalar mig om, det är den som gäller Moderata samlingspartiet, och där är det Carl Bildt som ska vara partiledare. Men man säger ju att Olof Johansson står extra nära Socialdemokraterna och Göran Persson, medan hans tänkbara efterträdare kanske är mer borgerligt inriktade. Vad tror du om det? Har du den uppfattningen också? Ja, det enda jag kan konstatera rent faktamässigt är ju att vi hade en borgerlig regering där Olof Johansson var en av ministrarna. Han valde att ensam lämna den regeringen medan partiet och de övriga statsråden var kvar. Det kan ge någon vägledning, men hur han skulle uppträda, hur han skulle ställa sig i en ny situation då det ska bildas borgerlig regering, det kan ju bara han själv svara på. Vi var inne på kärnkraften. Om det finns en majoritet för det efter valet, ska Barsebäck startas igen då? Ja, det ska inte vi politiker bestämma. Om det verkligen har lyckats komma så långt, jag har mina dubier beträffande de rättsliga förutsättningarna för detta, men om Barsebäck har stoppats före valet, så har det skett med hjälp av en avvecklingslag som jag menar har stora brister i juridiskt avseende. Men ska det starta igen? Ja, men vänta igen lite. Det här är en förklaring på det. Det kan mycket väl bli så att den inte kan stå sig. Har vi röstat emot den alldeles omedelbart före valet, så är det naturligt för oss att fullfölja vårt krav att den inte ska finnas, det vill säga att den återkallas. Och då blir det en fråga för kraftbolagen om de vill återuppta elproduktion i en avställd reaktor. Men de ska få en möjlighet att göra det, det är ett svar. Ja, det ska. Ja, det följer ju lagar och regler. Detta är vår grundinställning, att vi politiker, vi ska ställa upp föreskrifter om säkerhet, miljömässiga krav på kraftproduktionen. Så länge kraftföretagen håller sig inom de ramarna, så är det deras beslut om det är lönsamt att till exempel i det här fallet återgå till produktion. Men det här är... Förlåt, det här riksdagsbeslutet som förmodligen fattas om avveckling, ska man inte respektera det? Då ska man riva upp det genast igen. Ja, det är ju då vad väljarna bestämmer. Har väljarna röstat fram partier som anser att det var fel att avveckla kärnkraften i förtid, för det är det vi talar om, ja då är det ju nästan vår skyldighet att reagera på detta. Det är det som är innebörden av demokrati. Bör man bygga ut kärnkraften till och med? Nej, det har vi fattat ett politiskt beslut att vi ska använda de 12 reaktorer vi har i Sverige, och det ska vara bra med det. Det är det politiska svaret. Sen kan det finnas ett ekonomiskt svar också. Jag tror faktiskt inte att vi har möjlighet med de höga realräntor som nu gäller att bygga något liknande som de nuvarande reaktorerna och få lönsamhet på det. Därför att det är så stora fasta kostnader och ganska små rörliga kostnader. Men det här är då också förklaringen till varför vi ska fortsätta att använda kärnkraften. Vi har lagt ner så oerhört stora pengar på det, så det vore ekonomiskt vansinne att avbryta i förtid. Men om företagen nu anser att det är lönsamt att fortsätta bygga ut kärnkraften, ska man hindra dem då? Ja, det har vi fattat ett politiskt beslut om i folkomröstning, och det står vi fast vid. Och som sagt, jag tror inte det är aktuellt. Jag skulle vilja se den kraftföretagare som säger att med allt det trassel som har varit kring de stora kärnkraftsreaktorerna politiskt, att man då skulle våga sig på en sån satsning och stå inför risken att den blir omöjliggjord igen, beroende på en politisk majoritet som möjligen då skulle uppstå och ta det ståndpunkten. Jag tror att, och det som har hänt, det är mycket som har hänt sedan kärnkraftsomröstningen 1980, det är framförallt en internationalisering, avreglering på elmarknaden, och det kommer att leda till att vi får mindre produktionsanläggningar och att det blir mycket mer av import, export över gränserna. Vi är inte lika nationellt beroende i fortsättningen.
Men ska man förbjuda företagen att bygga ut kärnkraften även om det kommer fram helt ny teknik som är helt säkra kärnkraftverk och så vidare? Ja, nu är du inne på en utveckling. Vi står inte för hjärntvättsparagrafen, den som förbjuder fortsatt tankarbete och forskningsarbete på området. Den vill vi återkalla. Och det är bra att utveckla energi. Det måste ju vara strävan att få fram förnybara energikällor som inte skräpar ner i miljön. Och kan det utvecklas ur någonting som liknar den nuvarande kärnkraften så är vi förstående för detta. Man har ju talat länge om den så kallade fusionsprocessen som inte för med sig vissa av de nackdelar som den nuvarande kärnkraften har. Så här kan det bli så att man så småningom satsar på kärnkraft igen? Ja, det är nog inte kärnkraft i den meningen utan det kan vara andra variationer. Vi kan inte riktigt förutse vad den tekniska forskningen kan leda fram till i de här avseendena. Men det blir inte tal om att bygga fler kärnkraftverk med den teknik som vi har varit vana vid. Ska Sverige vara mindre generöst mot invandrare? Nej, vi ska vara mer öppet och det här anknyter då till en debatt som härrör från vårt programarbete, det så kallade sekelskiftesprogrammet. Hela strävan där är ju att vi ska visa en större öppenhet mot utländska medborgare när det gäller möjligheten att komma hit. Ni gör skillnad mellan flyktingar å ena sidan och invandrare å andra sidan. Man uppfattar i alla fall det ni skriver som att när det gäller invandringen, de som alltså inte flyr från förtryck, terrorism eller livsfara, utan de andra som kommer, vill komma in till Sverige, de ska man behandla mindre generöst. Ja, det är ingen tvekan om att vi ska vara generösa mot flyktingar. Och då, vad vi har sagt är att man får precisera kraven på vad som är flyktingar. Det ska vara människor som lämnar sina länder därför att de är i fara till liv och lem. Och skulle det inträffa en katastrof i vårt närområde med en flyktingvåg så självklart ska vi ta emot denna. Men vi kan inte, och det är väl grundtanken bakom de som har skrivit det här programmet, att vi kan inte ta på oss att vara helt öppna som en tillflyktsort för personer som kanske utan att de här hoten föreligger söker sig hit för att de kan få bättre omständigheter eller tror sig få bättre omständigheter. Här har vi då ett utvecklingsarbete, det tycker jag är väldigt lovande inom den europeiska unionen där man talar om något som heter bördefördelning. Att vi ska förhandla fram möjligheter för de utvecklade europeiska länderna att sprida bördan sig emellan när det gäller att ta emot människor som har blivit fördrivna från sina hem. Men du talar nu om flyktingar hela tiden, där vill ni följa internationella konventioner och så vidare. Men invandrare, det gör ju en skillnad där i den här programskriften ni talar om, där invandrare mot dem har Sverige missriktad generositet utöver Sverige mot dem enligt den här skriften. Tvärtom, vi är väldigt restriktiva mot invandrare som inte åberopar flyktingskäl. Det är väldigt svårt för någon att komma hit. Det finns sådana här klassiska exempel om kineskocken som blev avvisad härifrån. Han fick inte sitt arbetstillstånd förlängt därför att man hade hittat någon kock någonstans annanstans i landet som var arbetslös. Det här menar vi att det är fel. Har vi människor som kommer hit, vill komma hit, beredda att, och klarar sin egen försörjning, att då ska vi vara generösa mot dem. Och den här distinktionen mellan invandrar och invandringspolitik å ena sidan, flyktingpolitik å andra sidan tycker jag är väldigt viktig. Det talas i det här manifestet om sådana som kommer till Sverige för att leva av andra. Vilka är det? Ja, det får man väl fråga författarna om. Men att det har förekommit att man har sökt sig hit utan att, som jag då har beskrivit, vara hotat i liv och lem. Man har då intagit någonting som man har kallat för ekonomisk flykting, så att säga. Vilka man har haft ganska goda resurser för att ta sig hit men har funnit att det har varit bekvämt att vara här. Ja, jag kan inte peka ut någon enstaka person, men att jag tror att det är rätt vanligt förekommande att man ändå har haft sådana här fall. Och det har ju varit orsaken också till att man har fått anledning att ingripa och återförvisa en del personer som man i efterhand har funnit inte haft flyktingskäl för sin närvaro här. Hur många kan det röra sig om? Det kan jag inte precisera. Det här är ju en debattskrift som har tagit fram vissa idéer. Det finns inte gjort några statistiska beräkningar av det slag som du efterlyser. Men de som har kommit in med falska förespeglingar på det här sättet, ska de kastas ut? Det här kräver naturligtvis övergångsregler. Och vi hade ett fall här nyligen då en person hade kommit in på egentligen falska grunder. Han har uppgivit annat än sin verkliga situation. Han stod inför hotet av utvisning och begick självmord som resultat av detta. Den personen hade, även om han då hade kommit hit på felaktiga premisser, visat att han kunde klara sig
och han hade klarat sin egen försörjning. I det fallet tycker jag faktiskt att han hade, även om man kan diskutera hans sätt att ta sig hit, så hade han etablerat sig i Sverige. Han borde ha kunnat få stanna. Men hur ska man avgöra vilka som kan klara sig och sådana som inte kan det? Nej, jag håller med om att det är en svår gränsdragning, och det kan inträffa situationer där personer kommer hit och man gör bedömning att de kan klara sig, att det visar sig sen att det inte går så bra. Det här är inte färdigtänkt, färdigdiskuterat, men låt mig understryka vad det här är. Vårt sekelskiftesprogram, det är inget partiprogram. Det är en debattskrift, kan vi säga, som är ägnad att föra fram nya frågor till diskussion. Jag tror det är väldigt viktigt att vi diskuterar flyktingfrågorna. Det är en politik som Socialdemokraterna inte har skött bra. Jag tror de skäms lite grann för det, och det är motivet för att de gör de här onyanserade angreppen när man påstår att det har med nazism och rasism att göra. Överord som är alldeles groteska. Men du låter som du inte helt inne skulle kunna skriva under på det här programmet. Ja, jag ska studera det. Jag ska delta i den diskussion som finns i partiet. Den kommer att slutföras vid vår partistämma i sommar. Och då, även om vi då antar ett mer kortfattat manifest, så är det ju då fortfarande av den här karaktären att man kan se det som en förberedelse för en framtida programrevision i partiet. I nästa vecka kommer regeringen med förslag om mera pengar till kommunerna, pengar som ska gå till vård, omsorg och skola. Men det är områden som ni vill skära ner på. Ja, det är väl inte sant. Däremot har vi sagt att... Vi säger nej till att ge mera pengar till de här områdena. Ja, vi vill dra ner på statsbidrag till kommuner och landsting. Men när vi gör detta så riktar vi oss inte mot till exempel vården, för den är någonting som vi verkligen vill slå vakt om. Jag tycker det är typiskt för socialdemokrater att när man nu säger att här blivit ökat utrymme, vi har fått ihop budgetunderskottet något sån här, då har man ju fått det genom att kraftigt höja skatter, uppåt 80 miljarder på den här perioden. Då tycker jag första man skulle tänka på... Vi att talar om Moderaternas politik. Ja, men då tycker jag det första man skulle tänka på, det var att sänka. Ta tillbaka de här skattehöjningarna. Det kommer inte på fråga, utan det är fråga om mera offentliga utgifter. Vår politik är en annan, det är alldeles klart. Och det är att vi ska ta de möjligheter som finns att sänka skattetrycket i Sverige. Det förutsätter fortsatta besparingar. Men detta är inte en extrem politik. Det är något som närmar förhållandena i Sverige till vad som gäller i andra motsvarande länder. Men Socialdemokraterna och Centern vill alltså satsa uppåt kanske 10 miljarder mera på kommuner och landsting. Ni vill skära ner uppemot 17,5 miljarder enligt tidigare motioner som ni har lagt fram. Det måste väl ändå påverka kommunernas verksamhet? Den rätta siffran är att vi har föreslagit neddragningar med netto 7 miljarder. Sen blir det en del minskningar av det. Av det skälet att kommunerna också får sänkta kostnader genom våra förslag. Man måste ju se den moderata politiken som helhet. Det här påverkar väl kommunernas verksamhet? Ja visst gör det. Och vad vi säger är att vi måste skapa en situation där vi drar ner på skatter. Vi kan inte ha så höga skatter så att vanliga löntagare inte kan klara sig på sin lön, tvingas att söka socialbidrag. Vi utformar våra besparingar så att till en del de träffar vanliga hushåll, så ska dessa också ha fått mera pengar efter skatt så att de kan klara sina egna kostnader. Vi motverkar alltså rundgången av skatter och bidrag. Och vi tycker det här är grundläggande, att människor ska få en chans att själva kunna klara sin försörjning, att kunna leva på sin lön. Men man kan säga att ni drar ner på kommunernas verksamhet, och istället ska folk ha mer pengar att själva välja för. Det är liksom kontentan av alltihopa. Men den offentliga satsningen på vård, omsorg och skola, den kan man dra ner på. Det är det Nu är det så att vi har en särskild kommunal organisation för sjukvården, landstingen. Socialdemokraterna och regeringen, stöd av Centern, tänker sig all möjlig verksamhet och utvidgar landstingens verksamhet. Vi säger att landstingen ska koncentrera sig på vården så länge de har denna uppgift. Det är Socialdemokraterna som skär ner på vården därför att de vill hålla på med all möjlig annan verksamhet i landstinget. Men vill ni ha mer pengar i vården då, menar du? Vi vill ha pengar till vården som räcker för att tillgodose de behov vi har. Vi ser det som väldigt konstigt att vi hade stora vårdköer inför den borgerliga regeringsperioden. Vi införde då en vårdgaranti och köerna försvann. Det erkände även Socialdemokraterna. Nu är vårdgarantin borttagen igen och köerna växer. Och vi vill organisera vården så att vi får större effektivitet. Det tror vi att vi får genom att överge den nuvarande landstingsfinansieringen och gå över till en sjukvårdsförsäkring
där flera olika vårdgivare konkurrerar med varandra och där vi får en effektivitet i vården på det viset. Men kan vården klara sig med mindre pengar är frågan? Och är det det ni vill? Ja, vi vill nå bättre resultat i vården. Kan man göra det med mindre pengar? Om det kan ske till mindre kostnader är det bra. Men kom ihåg att de besparingar vi har föreslagit och som jag förmodar att vi kommer att fortsätta att föreslå, de riktar sig inte mot vården. De riktar sig mot annan verksamhet hos landstingen och den vill vi skala bort, för den ska inte landstingen. Men vården ska inte ha mindre pengar än det? Nej, det ska inte. Inte spara på vården. Detta är ju nu beslut som fattas ute i landstingen, men där ska man koncentrera sig och använda alla sina resurser på att hålla en bra vård. Men äldreomsorgen? Ja, det är kommunernas verksamhet. Och, det är och den påverkas att vi vill, av era nedskärningar? Vi vill gärna att det kommer flera som ger hemtjänst och vård för äldre människor. Och att i konkurrens så får man en ökad effektivitet. Det är ingen tvekan om att vi ska satsa på att ta hand om dem som inte kan klara sin egen försörjning. Och det gäller ofta gamla människor. Men vi vill inte låsa oss vid lösningar som blir extra dyra, vilket det är när man tilldelar uppgiften ett offentligt monopol, som i det fallet med den kommunala omsorgen. Men i kommunerna så säger man just när det gäller äldreomsorgen att vi klarar inte av att effektivisera och rationalisera mera. Nu måste vi ha mer resurser, mera pengar. Alltså. Just det, men det är precis vad du säger. Att kommunerna klarar inte av det, men genom att tillgodose möjligheterna att få ett mer varierat tjänsteutbud på det här området. Även privata tjänster, även medverkan från anhöriga och underlätta för anhöriga att medverka, så kan man få ett bättre omsorgsutbud till samma eller till och med kanske lägre kostnad. Som någon annan än kommunerna tar hand om det blir billigare i slutsatsen? Nej, konkurrensen medverkar till detta och jag tror att då även kommunerna anstränger sig. Det är ju den erfarenhet man gör när man sätter ett område som tidigare har varit lagt under offentligt monopol, utsätter det för konkurrens. Att det påverkar även den förre monopolproducenten att arbeta mer effektivt. Men sen vill ni också sänka skatten i kommunerna med 1,50 ungefär. Betyder inte det att det blir ännu mindre pengar för kommunerna att röra sig med? Först skär ni ner på bidragen och så ska kommunerna sänka skatten. Ja, vi strävar efter att få göra det möjligt för kommunerna att sänka skatten. Vi har inte alls den inställningen att vi tvärtom ska försöka pressa dem att höja den som ligger i socialdemokratisk politik. Och det sammanhänger ju med att kommunalskatten är den skatt som, det är ju den enda inkomstskatt som drabbar inkomsttagare som ligger i det nedre skiktet. Detta är en tung börda för dem. Kan man sänka den skatten så får de mera pengar över för att betala sina egna kostnader. Och de kan framförallt, och det är det viktiga, de får en valfrihet vilka kostnader de vill ta på sig. Mm. Men med nuvarande organisation där man drar in så mycket skatt så att människor blir beroende av bidrag och offentliga subventionerade tjänster, så styr man konsumtionen på ett sätt som vi tycker är olyckligt. Men det blir mindre pengar över till skola och omsorg av de äldre? Ja, när det gäller skolan så strävar vi ju efter att lyfta av kommunerna detta helt och hållet. Låta staten betala ut en nationell skolpeng som går till familjerna med skolbarn, barn i skolåldern. Och sen bestämmer de vilken skola de ska vända sig till för utbildning. Om det ska vara en kommunal skola som i så fall de väljer i konkurrens med olika fristående skolor. Och det är återigen detta att vi strävar efter konkurrens för producenterna, någonting som ger valfrihet för konsumenterna. Ni vill ju också behålla gränsen att man ska få 75% av sin inkomst i socialförsäkringarna allihopa. Vad är orsaken till det? Ja, återigen att något annat att höja den kostar mera. Vi konstaterar att Socialdemokraterna har ju på sätt och vis godkänt det genom att själva varit nere på 75% men sen gett efter för krav från LO. De gav ju efter just därför att det väl visade sig att det var svårt att klara sig på det. Men det här handlar ju också, det är inte bara en fråga om besparingar och kostnader, utan det är också en strävan att när det gäller till exempel arbetslöshetsförsäkringen se till att det blir möjligt för människor att snabbt komma tillbaka i arbete igen. Och med höga kompensationsnivåer så får man något man kallar höga reservationslöner. Det blir alltså ett mindre tillgång till arbetstillfällen att välja bland för den som har en hög ersättningsnivå att tillgripa som alternativ. Så att det ska vara tillräckligt lågt så man ska tvingas ut och verkligen anstränga sig? Vi vill göra vad Socialdemokraterna också påstår sig vilja men inte lyckas genomföra. Vi vill få arbetslöshetsförsäkringen till en omställningsförsäkring. Det viktiga är inte kompensationsnivån under arbetslösheten eller hur länge ersättningen utgår. Det viktiga är att skapa förhållanden som gör att människor kommer åter i arbete. Tack.
Tack Lars Tobisson för att du kom hit och svarade på våra frågor. Vi återkommer nästa lördag med en ny intervju. Samma tid och samma kanal.